Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Och Partner 54. Vi har ju funderat mycket på det här med fotbollen, och många kanske ser oss som, vi är stora konkurrenter och har varit under alla dessa år egentligen, och inte minst de här senaste åren när det gäller fotbollen i Karlstad. Vi skriver ju gärna och gärna om bäst i stan och det här, och det är alltid roligt, men det är inte det som är det viktiga, utan här pratar vi egentligen, vad ska det bli utav fotbollen i Karlstad? Och min namn är Anders, kan ju fortsätta egentligen på den tråden. Och det är väl det här att vi tycker... Vi tycker att vi två föreningar ihop ska bli en katalysator för elitfotbollen i Karlstad. Och en katalysator, vad är det för något då? Jo, det är någon som ger någon kraft på något sätt. Och vi tror ju att vi tillsammans kan ge den kraften som behövs ihop för att skapa ett riktigt, en riktig organisation och ett riktigt elitfotbollslag i Karlstad. Det är ju verkligen därför vi står här. Men just den här katalysatorn tror jag är viktig. För det är ju inte bara vi som driver fotboll här, men det är bara vi som driver, vad ska jag säga, elitfotboll i Karlstad. Och vi tror att vi måste tillsammans vara en riktig dragkraft i detta. Det här är något som vi tror på och som vi måste göra, som vi ser det. Jag kommer lite till vägs ände här nu när ni har två lag som är ungefär lika bra. Inte vägs ände, men vi kanske kommer till en fyrvägskorsning eller en T-korsning eller någonting som vi behöver ta ett val av väg. Och vi har ju kommit underfund med att vi tycker faktiskt lika i klubbarna, alltså de problem och förutsättningar och ja, som finns. Anders Varnestad har varit med länge, du Anders har med lite kortare tid. Du då kom in här och har utsett på fotbollen. Nej, men orsaken till att jag har engagerat mig i det här är ju just för att lyfta fotbollen i Karlstad. Jag tycker verkligen att det behövs, och den insatsen jag gör för detta vill jag ju gärna att det ska generera i någonting också. Så det här behövs, absolut. Det här att man två föreningar blir mer supporters, fler som kan hjälpa till runt matcher, allt som finns runt fotbollen. Alltså, om vi nu får ett lag som vi liksom satsar på, och gärna en division upp, så vill vi ju att det ska bli lite drag på läktarna, det ska komma publik, det ska finnas folk runt omkring som tycker det här är kul, som liksom vill vara med i det här. Så vi måste liksom skapa en glädje kring det här också, att folk vill vara med och se det här som en positivt, och våra ungdomsspelare som kanske spelar i något knattelag då ska se upp till, jag vill spela i det här A-laget, och där ska det finnas lite namn de känner till, och de ska liksom känna att jag kan gå hela vägen. Det är väldigt bra om vi kan få den känslan i det här nya vi skapar. Anders har varit med länge här, och ni är en relativt liten förening på, om ni skulle prata om att spela i Superettan, det här med att ni ökar resurserna och blir fler personer som jobbar med fotboll, och de är ett bättre lag. Ja, det jämfört med Karlstad BK och kanske andra föreningar också, så är vi ju en jätteliten förening. Däremot så har vi kvaliteter som har gjort att vi har kunnat hålla oss i en division 1-miljö under längre tid, och vi har faktiskt utbildat väldigt, väldigt många duktiga fotbollsspelare i Karlstad. Inte minst i år så har vi faktiskt halva truppen i stort sett komna från egna led. Så att, och sånt där är jätteviktigt, men det håller till en viss nivå, och vi pratade rätt mycket här på konferensen om ungdomsfotbollen och elitförberedande, om vi tar den biten. Här ser vi att det finns jättestora och bra möjlighet till att det ska kunna bli ännu bättre i framtiden. För då är det mer tydlighet, och ungdomar vet
eller vart de kan vända sig och få spela. Mm. Det finns ju hur många lag som helst. Då är du ute på Irland, då har du 44 lag, då har du FBK 40, där du kan räkna på hur länge som helst. Men det här med att ni behöver upp med ekonomin lite grann kanske också nu. Kanske ni kan fylla ihop detta lite? Ja, men alltså, det här ska vi upp en nivå så kräver ju resurser, ekonomiska resurser och personella resurser. Det är liksom ingen tvekan om det. Men däremot når vi en nivå upp så får vi lite bättre resurser. Men det viktiga är ju att vi får en satsning här som liksom känns som att det här är Karlstad-fotbollen och man vill någonting. Hur ser detta ut i tid om vi pratar om det här? För nu är det ju 3 matcher kvar också i division 1. Ja, de ska spelas med varsitt lag, absolut. Det är ingen snack om det. Men ambitionen är ju till nästa säsong, då ska vi ha löst det här och vi ska ha lag som spelar enligt vad vi har kommit överens om då. Som jag inte är helt klart för, men vi ska i alla fall ha ett elitlag då. Det krävs ganska mycket här för att ni kommer dit när ni står nu då. Men vad är det som har avgörande tycker du, Anders, för att ni har tagit det här steget? Nej, framförallt att man kan prata med varandra, kanske släppa garden lite grann. Vi är nog ganska i samförstånd att vi har samma, står inför samma problem egentligen, både i nutid och även om man tänker på en framtid. Vi tror att och det finns otydligheter i Karlstad-fotbollen egentligen också, som vi tycker att det här måste vi liksom på något sätt förenkla och göra bättre och tydligare. Så att ett nästa steg. Just de här sakerna som vi pratar om här är det som har problemet de senaste 20-25 åren, va? Med vilka som ligger först. Ja, men som det har varit tidigare så har ju vi inte haft samma serietillhörighet först och främst. Det är först i år som vi faktiskt kan säga att vi står på samma nivå. Vi står nästan på samma poäng just nu. Vi känner att det här kan ge en förstärkning för bägge klubbarna att göra ett samarbete. Anders, det här du var inne på tidigare här med att ungdomar får fler kanske idoler att titta på, man kan sluta runt ett märke. Ja, det vore fantastiskt om vi lyckas med det. Alltså skapa en akademi som vi gärna vill ha, liksom skapa en linje genom hela klubben att du som 7-åring ska kunna ta dig hela vägen upp till ett elitlag så småningom. Åtminstone känna att du kan nå dit. Det tror jag är fantastiskt bra om vi lyckas med det. Och det som kommer med här också, att de är med och tränar med kanske sen kommer ner kanske i division 3-4 klubbar. Det kommer stärka fotbollen i hela regionen. Ja, visst är det så. Om vi lyckas med det. Men vi får liksom inte gapa för stort, känner jag heller. Utan här gäller det att hålla oss till att börja med till något vi tror att vi behärskar. Och sen ska ju alla andra klubbar finnas kvar. Det är inte så att vi ska konkurrera ut någon. Så är det absolut inte. Nej, men om man får en bättre spelare neråt sen som har utbildat sig, att det här det är ju så här det ska se ut. Ja, absolut, men så ser det ut idag faktiskt. Om du tittar i de olika föreningarna, om vi pratar seniorfotboll här, så kan du säkert identifiera ett antal spelare från både Karlstad United och KBK. Och det är den här modellen som kanske var tänkt i 20 år sedan. Ja, typ. Men som visar att det också fungerar, och jag tycker att det är kanske det som vi tar med oss lite grann in i det nya. Att vi vill, eller vi vet att det fungerar med att utbilda egna spelare. Det här är jätteviktigt för Karlstad fotboll. Kanske värmländsk fotboll också för den delen, för det finns många duktiga fotbollsspelare ute i de andra orterna i Värmland som vill spela fotboll, eller de ska välja gymnasielinje, och då kan de faktiskt ta sig till Karlstad tycker jag och gå 9. Eller killar, det här gör ju att många kan se positivt på framtiden med fotbollen. Ja, i alla fall glädje. Det är det första i alla sammanhang. Ja, det ska vara kul att spela fotboll. Man ska ju inte gå dit av någon tvång. Det ska vara kul. Och spelar man i vår nya förening eller vad det nu blir, så ska det vara en glädje där. Rakt igenom. Vad blir det namn? Det vet vi inte än. Ja, vad ska det bli för namn, Lennart? Lycka till, grabbar. Mm. Tack. Tack ska du ha. Tack. Vad tänker du efter det här? Jag är jättepositiv. Jag tycker vi har fått en bra respons på det vi har sagt. Och som vi har pratat med dem som vi har involverat så här långt, så känns det väldigt positivt alltihopa. Daniel?
Samma sak, jag är väldigt positiv och väldigt positiv respons. Jag tror det kommer bli bra. Två lag som är ungefär lika bra här nu då. Och ena laget kanske lite mer hemvävt Karlstad, andra lite mer Värmland. Det passar bra. Det passar bra tror jag. Tillsammans kommer vi bli starka om det blir så. Men först nu ska vi koncentrera oss på serien här tycker jag. Du har ju varit med lite längre här Lars. Det har varit en process och det har pratats mycket Karlstad fotboll. Och... Det har det varit. Alltså, ja, som vi sa, United startade som en alliansförening så att det är ju grundtanken. Sen har vi det över tid spelat ut sin roll lite grann i och med att fotbollsklimatet ser lite annorlunda ut. Då. Och nu ser vi nya möjligheter liksom i det här. Då. Jag tror vi kommer komplettera varandra väldigt bra. KBK har många bra styrkor och gjort fantastiskt bra saker under de här åren som har varit nu. På samma sätt tycker jag att vi har gjort saker som har varit bra. Framförallt få fram många egna produkter som spelar i truppen. Och så det har vi varit duktiga på. Då. Så att, kan vi få ihop den här kombon så kan förhoppningsvis 1+1 bli mer än 2. Då. Det är viktigt för väldigt, väldigt många, många unga och alla som gillar fotboll här. Och hur länge har du tänkt i de här banorna, Daniel? De här banorna har ju funnits under en längre tid fram och tillbaka. Så har det ju varit under en längre tid. Men det blir mer konkret nu tycker jag när vi är lite mer på samma nivå. Vi är ju två topplag i division 1 och tycker jag och division 1 är en tuff serie. Liksom, så då har man nog tänkt på det mer. Men det har alltid funnits under en tid alltså, det har det gjort. Om vi tittar på sporten här då, det krävs ju mycket för bägge lagarna för att spela i division 1 egentligen och då kan det hamna på en annan nivå eller spelarkontrakt och allting. Möjligheter att locka hit spelare? Ja, möjligheter att locka hit spelare kommer att bli större för det här kommer ju bli attraktivt för det är ju så att det här kommer ju bli en satsning om man säger så va? Och folk ska ju inte bli sämre än vi varit i år i alla fall om det blir så här. Det har varit lite mellanmjölk egentligen här 15-20 år. Det har inte varit en lag som har knackat på dörren riktigt till Superettan här. Och, vad tänker du där? Ja, så har det varit. Alltså, det har ju varit en resa från tillbaka när KBK var uppe och vände. Hertsöga var uppe och vände. Sen så har man försökt bygga upp det på nytt med hjälp av Karlstad United då, som en idé. Sista året, förra året var vi hyfsat nära i alla fall. Vi var ju med in i slutracet och i år har vi likaså vi är med. Så att, så sätt har vi etablerat oss i alla fall på den nivån. Vilket också gör att vi känner också att vi är attraktivare för spelare utifrån att komma till oss på grund av det. Så att det tänker vi fortsätta med. Så är ju tanken. Ni har ju fostrat mycket spelare här också från uppe på Glasmossen på Grundparken. Mm. Ja, så är det. Men det har också skett en förändring över åren här tycker jag hur ungdomsfotbollen ser ut. Det är ju tre klubbar som försöker driva någon form av elitförberedande verksamhet. Och det funkar inte på en så liten ort som Karlstad, det är min uppfattning. Spelare går mellan föreningar, det blir ingen röd tråd. Det är svårt att få en koppling till skolan och utbildningsbiten med NIO och sådana bitar. Så jag tror att kan man få en tydlighet i det här med en bra struktur så blir det lättare att få en kontinuitet i ungdomsfotbollen. Vad tänker du när du utbildar egna spelare? Ja, det är ju en oerhört viktig bit i det här att vi får den röda tråden som Lars pratar om. Vi har ju en akademi och vi vill ju utveckla den ännu mer så att ungdomssatsningen, om man får säga så, är väl så viktig som elitsatsningen i det här. Det känns ju också som att får vi ett bättre lag här i stan så kommer det att bli ett större intresse och ungdomar tittar oftare på de äldre och får lite idoler. Ja, så kommer det säkert att bli va? Och det hoppas jag verkligen. Men just det att vi gör det här gemensamt tror jag kommer att bli väldigt starkt. Lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, vad tycker ni då? Är ni nöjda? Så långt. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Och partner 54.